Programmerere er i dag det vanligste yrket i storbyene. Deres oppgave er å skape vår digitale verden og framtidens teknologi. En yrkesgruppe som skal gjenspeile sine brukere. Men sånn er det ikke. I dag er flertallet av alle programmerere menn med høyere utdanning. Det gjør at samfunnet går glipp av mange nye talenter, ideer og oppfinnelser. Vår utfordring er å skape en endring for et mer demokratisk og likestilt digitalt samfunn. Koding er framtidens språk, og alle barn skal ha rett til å lære seg det. Schibsteds bidrag til utviklingen er Kids Coding Camp. Hej allihopa och välkommen till dag 3 av Kids Coding Camp. Idag har jag programmerat en labyrint och så har jag gjort klart mina gamla spel. Spöket ska försöka hindra så att man kommer till den lila. Så att den ska gå upp och ner och hunden ska försöka ta sig igenom medan spöket. Nej, kan jag flyga? Jag tycker att det är viktigt att programmera för att världen håller på att bli digital. Och då är det viktigt att kunna det. Så programmering är ett av framtidens språk och på Schibsted menar vi därför att det är viktigt att alla barn får möjligheten att lära sig det här. Med Kids Coding Camp så hoppas vi att motverka digitalt utanförskap och skapa en mångfaldig teknologibransch i framtiden. Mitt första spel handlade om en tjej som heter Giga. Man ska ta nyckeln och sen kan man komma till mållinjen och äta ostbågar. Jag tror att det absolut roligaste med att undervisa i Kids Coding Camp, det är alla de här aha-momentsarna som man får se och vara med när barnen upplever. Det bästa är alla människor och allt roliga man får göra här. Jag hoppas verkligen att det här har sått ett lite teknologifrö och att det här bara är starten på något större. Vår förhoppning är såklart att barnen fortsätter att koda efter det här kodcampet. Och även om bara 1 av 10 av barnen faktiskt jobbar med det här när de blir äldre så ser vi det som en framgångsrik investering.